Ja, tillbaka i Pockliucka med dagens tvåa Oleina Björndal. Andra satt fint, va? Ja, det var en fantastisk race idag och följt mig väldigt stark och skitingen var också väldigt bra. Perfekta förhållanden här idag. Berätta lite om din tävling som du blev. Ja, det var perfekt från start till mål och disponerade löpet väldigt bra. Skyttebanan var också sköt noll och det är det som är avgörande på sånt ren som idag. Du seger i Östersund och tvåa här nu. En riktigt bra start på säsongen. Vad är hemligheten den här gången? Nej, det är ingen hemlighet. Jag har tränat ganska bra i höst och sommar var katastrof. Men nu följer jag stark och utnyttjar formen maximalt i ögonblicket. Men ett annorlunda upplägg ändå med tanke på den sommaren. Har det kanske varit bra i det här läget? Ja, det ser sån ut när jag har tränat 25 år med extremt stora mängder. Och det är första gången jag har haft 8 veckor ferie så det kan hända vara bra. Grattis, tack! Tack.